God morgon, det är en underbar morgon idag. Klockan är knappt 9, men jag befinner mig redan här i provinsen Ratchaburi som är 130 km väster om Bangkok. Och på det här stället där jag befinner mig nu, det är ett ställe som heter Hin Khao Ngo Park. Och på svenska så kan man översätta det till Ormbergsparken. Det här är ett gammalt kalkstensbrott som man har gjort om till en turistattraktion. Och bakom mig här så har vi en jättelik kobrastaty som markerar att det här är ett ställe med mycket ormar. Det var i alla fall mycket ormar. Får se hur mycket ormar det finns nu. För nu ska jag gå in här och kolla hur det ser ut i den här kalkstensbrottet. Okej, så bakom mig här så har vi alltså själva stället, Ormbergsparken. Och vi kan köra en liten historia genomgång här. Det här kalkstensbrottet, det bildades för mer än 200 miljoner år sedan. Och hela det här området låg då under havsnivån. Och sakta men säkert så höjdes landet och då blottades hela det här kalkstensklipporna. Så att de här kalkstensklipporna har bildats i åratals miljoner, 100 miljoner år. Och har formats till det här som vi ser bakom mig just nu. Och det här är ett väldigt populärt utflyktsmål för folk både i Ratchaburi och även runt om i Thailand. Många från Bangkok kommer hit för att ta en promenad, äta en picknick. Och som ni ser här så är det även fotografering av bröllopsbilder rätt så populärt här. Nu ska jag gå in och kolla runt lite hur det ser ut. För det ska finnas många grottor här också. Får vi se om vi hittar någon av grottorna. Och det ska även finnas en jättestor Buddha-staty. Och man kan se här hur fridfullt det är runt det här området. Med en liten sjö. Och berget här bakom mig. Det är kalkstensberg. Man ser olika lager av kalksten som har formats under hundratals miljoner år. Och i vattnet så kan man se fiskar, karpar. Och så har vi även en liten båtuthyrning här som man kan göra. Man kan åka båt, paddla båt runt det här sjön. Kostar 20 baht och då får man 20 minuter på sig och åka i båten. Här har vi två stycken stora karpar. Jättefina. Och det finns fler. Jag har sett många fler karpar runt bron där borta. Det är många fina karpar som är där. Det är ju ganska lätt att ta sig till det här stället måste jag säga. 130 km väster om Bangkok. Och för mig tog det 1 timme och 45 minuter från Bangkok och hit. Det är lätt att hitta 8 km utanför själva Ratchaburi stan. Och det är skyltat ganska bra. Annars så kan man ju köra Google Maps och då hittar man det lätt som en plätt. Ni ser hur jättefint de har gjort det här stället till en turistattraktion. Man behöver ju knappt blöta ner foten eller ha foten på marken och få jord under tånaglarna. För här har man ju gjort jättefina gångväg runt om området. De har investerat rätt mycket på det här stället skulle jag säga. Och gör det jättefint. Ni ser hur fint det är på gångvägen. Man kan komma in till Ormbergsparken på flera sätt och det finns olika vägar in till parken. Och kommer man in på den andra vägen där vi inte var i början, där med hängbron och det där, så stöter man på den här jättelika Buddha-statyn. Som jag nämnde tidigare så finns det ett flertal grottor i det här kalkstensbrottet. Och bakom mig här så är det en av grottorna.
Och man kan köpa blommor och rökelser för att ta med sig in till grottan för att be till Buddha. Okej, då är mitt besök här på Ormbergsparken snart över. Och det här är ännu ett ställe, knappt 2 timmars bilfärd från Bangkok. Ett smultronställe där ni inte hittar så många västerländska turister, men väl rätt så många thailändare. Och det här är ett ställe utmärkt om ni vill uppleva fin natur och kultur. Så missa inte det här stället nästa gång ni besöker Bangkok. Kom hit till Ratchaburi, inte så långt från Bangkok.